Hallå allihopa och välkomna till en annorlunda, lite blöt trädgårdsdag. Som omväxling är det faktiskt ganska härligt att det är skitväder, för då kan jag förbereda en massa saker i köket. Nu är vi i mitten av augusti snart och det är en angenäm tid för den som odlar, men inte alltid fullt lika angenämt för de som bor tillsammans med odlaren. På vårt matbord nu så är det liksom fullbelamrat med skörd, och jag var just inne och tittade till barnen som ska äta en sen frukost, och de håller på att gräla om vem som ska röja på matbordet för att få plats med frukosten. Ja, jag har stora skålar med plommon, 4 byttor rejäla med blåbär, och det är tomater, det finns märgärtor, squash. Lite allt möjligt sånt som jag ska ta hand om idag när det regnar och man kan stå inne i sitt kök. Och innan vi drar igång med dagens tema som handlar om att odla och framförallt ta hand om sina tomater och lagra dem på 3 fiffiga sätt, så vill jag säga någonting kort till er som tittar från andra länder. Hi everyone and welcome to Skillnadens Garden. My name is Sarah, and if you want to follow this video with subtitles in a language that you understand, please activate the subtitles and you will be able to understand far more than listening to Swedish that you may not understand. So activate the subtitles and please continue watching and leave a comment if you like. Tidigare i somras så var vi på den här platsen och jag satte ut tomater, och då var det såna här lågväxande kruktomater. Och nu har det gått några månader och så här ser landet ut nu. Det har varit väldigt, väldigt fin utdelning på tomaterna här. Min köksträdgård, och framförallt den här delen av köksträdgården, ligger ju i full sol. Vilket tomaterna gillar och många andra grönsaker också. Så solen går upp här borta och sen förflyttas den över hela det här området och gör att hela dagen, när det är en solig dag, så lyser solen på tomater och andra växter och gör att det växer bra, under förutsättning att jag också kan vattna. Och det jag har gjort på den här platsen efter planteringen, det är att sätta ut en bevattning. Så jag har såna här små droppspjut som sitter placerade strategiskt, och varje dag så vattnar jag. Och jag behöver vattna ganska mycket på den här platsen. Dels för att det är soligt, men också för att jag har de här 2 stora askarna, alltså träd, som brer ut sina rötter. Och rötterna suger upp jättemycket fukt och näring ur jorden, så jag måste kompensera det och hela tiden tillföra mycket av den varan eller de varorna. I gengäld då så växer det bra. Och det har varit en ganska trög sommar för tomater i min odling. Framförallt de högresta tomaterna växer långsamt, de utvecklar inte lika mycket frukt. Det var ju väldigt kallt i början av sommaren, så det tror jag satte lite stopp för det. Medan de här mindre plantorna verkligen levererar. Och just nu är vi en väldigt fin tid för tomater generellt i augusti, där väldigt, väldigt mycket skörd blir klar. Så jag tog med mig en bytta här som står och väntar. Jag skördar ungefär 1 kilo tomater minst per dag, och då är det väldigt varierande storlekar. Allt ifrån de här normalstora tomaterna till de här lite större sorterna. Det kan vara tomater som väger uppåt 800 gram, såna här bifftomater. Och sen har jag ju då jättemycket av de här små som kallas för kruktomater eller körsbärstomater. Och varje dag så går jag över plantorna och skördar så att nytt kan mogna och växa fram. Och jag har tomater nu på väldigt många platser i landet. Så det har varit lite av den gröda som jag har använt som en så här utfyllnadsgröda. Så på alla ställen där jag helt enkelt inte vetat om riktigt vad jag ska sätta, så har jag drämt ner lite tomater. Och som du ser nu när jag skördar tomaterna, så är jag inte jättenoga med att allting ska ha kommit upp i liksom precis maximal mognad. För att de här grejerna som jag skördar, de kommer landa på matbordet i någon skål. Folk äter och det mognar efterhand. Så
Det behöver inte vara helt perfekt när jag plockar in det. Det är mycket sådär när man odlar mycket mat att man behöver ta hänsyn till liksom mycket av de här praktiska delarna med hanteringen av maten och hur man ska göra det. Så att det blir, så man klarar av att ta hand om allting. Liksom. Och nu när vi är i den här tiden så är just detta med att ta hand om ganska avgörande. För vad fasen gör man med all skörd? Vi äter mycket tomater nu, vi äter många liksom tomatbaserade maträtter. Jag gjorde en jättegod lammröra igår med jättemycket tomat. Vi äter färsk tomatsallad, vi äter tomater på smörgåsar. Vi gör tomatsoppor, det är så mycket tomatmat. Det är väldigt uppskattat. Men vi äter långt ifrån alla de tomater som trädgården ger. Istället så gör jag liksom olika typer av insatser för att lagra mina tomater så att de räcker under lång tid. Och det tänkte jag att vi skulle prata lite grann om hur man kan göra det när man har mycket tomater. Är den gullig? Det är så roligt med alla former och färger på tomater. Det här med att skörda lite grann varje dag kan ju tyckas jobbigt kanske. Men det är ju också vårt stora nöje som odlare när vi har förberett all den här ytan och vi står inför liksom den fina jättemassiva skörden och får lov att gå ut och titta på det som blev. Men det är också praktiskt väldigt bra därför att grönsaker växer ganska snabbt nu och om de blir kvar på plantorna för länge så är risken stor att skörden går förlorad eller försämras. Och här ser du precis att en av tomaterna som jag skördade nu har suttit på växten precis lite för länge så att den har spruckit. Och att tomaterna spricker kan ha att göra med att de har fått en skada så att tomaten kan liksom spricka upp. Kan också bero på att man har vattnat väldigt ojämnt. Eller att den helt enkelt har vuxit lite för fort. Och skadan i sig vid sprickan gör ju att det bildas en massa bakterier och skit liksom i tomaten som gör att hållbarheten försämras. Och sånt ser man ju när man skördar lite grann pö om pö. Komsi. Men det var nog allt för idag. På just den här platsen. Så. Får jag gå resten av tomatrundan lite senare. Jag har ju tomater dels i det här området. Så jag har missat några där i kompostlådan. Jag har tomater i mittenkvarteret. Jag har tomater i bägge mina tunnelväxthus och i pallkragar utanför. Så att sammantaget blir det en hel del skörd faktiskt. Och som sagt har jag tomater i många olika storlekar. Och för mig är det jätteviktigt att lagra så mycket som möjligt av just tomaterna. Tomater är ju en gröda som är lätt att odla, hyfsat lätt att odla i alla fall.
och att lagra. Och det är en väldigt trevlig gröda att ha mycket hemodlad av, eftersom de importerade tomaterna lämnar en hel del att önska, både smakmässigt och också det faktum att det är en gröda som är väldigt hårt besprutad och transporterad långa sträckor. Så tomater är verkligen någonting som jag månar och har mycket av själv. Och faktum är att nu när jag håller på att ta hand om mina tomater, så var jag i min lilla frustuga och skulle hämta burkar ur mitt förråd. Och jag tog en kartong med såna här trevliga glasburkar som jag konserverar i. Och så konkade jag hem den, öppnade upp den i köket eftersom jag skulle peta ner nya tomater i. Och det var min förvåning när hela kartongen var fylld med just tomatkonserver från förra året. Jag trodde att vi redan hade ätit upp allting, men förra årets skörd, den har faktiskt räckt fram till dess att årets tomater börjar ge. Så att jag är självförsörjande på tomater och det är ju underbart. Vad gör jag då med tomaterna? När jag ska lagra tomater så försöker jag att tänka på sätt att ta hand om dem som är liksom enkla i matlagningen. Till exempel i vinter. Inte bara för mig utan också för resten av familjen. Nu är det tonåringar som lagar mat och också en make som inte själv odlar men är jätteduktig på att använda skörd från trädgården i olika former. Men som inte på samma sätt som jag som odlar kanske har lust att leta efter maten på sådär, gå runt liksom och samla ihop små slattar som finns överallt. Det ska vara lätt. Och därför så gör jag på lite olika sätt med tomaterna. När våra 4 barn var små så var tiden som jag hade i köket lite mer begränsad. Jag hade inte tid att liksom stå och pyssla på samma sätt som jag behövdes på andra håll. Och det som jag gjorde då och som jag gör i viss mån fortfarande, det är att jag fryser in tomater. Och det är ett sätt som passar jättebra just för de här lite mindre tomaterna som är små. När de är fullt mogna så är det bara att ta bort det lilla skaftet på tomaterna och sen ta hela skörden, se till att den är ren. Man kan skölja dem lite grann om man vill. Och lägga ner i en stor fryspåse. Och då kan man ha en påse som man i princip bara liksom fyller på. En 6-liters påse eller liknande. Och så fyller man med den skörd som man har för dagen. Och sen fortsätter att fylla på när man har skördat nytt. Och då blir tomaterna i den påsen styckfrysta. Vilket gör att det är väldigt lätt sen när man ska ha tomater i matlagningen. Och bara ta fram sin påse och hälla ut det som man behöver, om det i 1 liter eller någonting till en tomatgryta eller köttfärssås och spaghetti eller vad som. Så det, liksom, och det går så snabbt och enkelt att göra det. Det är verkligen bara att skörda och sen stoppa ner i frysen och sen är det klart. Och så ligger det där. Det är också frysmässigt en fördel för att det är väldigt lätt att se vad som är tomat. Så det går liksom inte att och missta för någonting annat, för jordgubbar eller något sånt där, utan det är tydligt när det är tomat. Man behöver inte bara ta de här små tomaterna, man kan använda stora tomater och frysa in. Man kan frysa dem hela, men de hela stora tomaterna tar lång tid på sig att tina, så det är mycket enklare att helt enkelt skära dem i mindre bitar. Vill man göra det väldigt enkelt liksom användningsmässigt, så är ett tips att dela tomaterna och mixa dem. Man kan köra dem i en matberedare bara till en slaskig sås i princip och frysa in i mjölkförpackningar eller i flaskor eller vad som, för att få någonting som liknar liksom en krossad tomat och utgå från. Men det måste man ju sen tina den innan man ska använda. Och sådana här tomater är också möjliga att frysa hela eller bara dela i 2. Så det är det absolut enklaste sättet. Skörda, stoppa i frysen. Klart. Och det gör jag i viss mån nu också. Framför allt för att det är så tidsbesparande när man har mycket skörd. Någonting som jag började göra förra året och har blivit väldigt, väldigt förtjust i, det är att vattenbadskonservera tomater. För att få en produkt som är så lik liksom en vanlig traditionell tomatkonserv som man köper i matbutiken. Man öppnar sin burk och använder innehållet på det sätt man önskar. Och sen, alltså det är så otroligt enkelt. Och jag konserverar i såna här burkar, glasburkar som kallas för väckburkar. Det finns att köpa på nätet.
Och vattenbadskonservering innebär att man helt enkelt langar ner en burk som är fylld med innehåll, med locket på, i en kastrull med vatten. Och man gör detta på ett visst sätt och man behöver vara noga med hur man gör. Det finns massor av instruktioner på nätet om hur. Och sen kokar man sin burk med innehållet tills man har kommit man följer helt enkelt en tabell för hur lång tid. En sån här burk som är nästan 1 liter kokar jag 45 minuter. Och när man kokar burken så fastnar det här fiffiga locket. Och en sån här burk med konserverad tomat kan då hålla jättelång tid. Och det här är ju ett betydligt mer tidskrävande sätt att konservera tomater. Det tar lång tid därför att jag först och främst kokar tomaterna. Eller det som jag har i den här röran förutom tomater. Så jag kokar en sås, jag brukar mixa det behöver man inte alls göra men det är fiffigt. Och sen vattenbadskonserverar det då. Så själva beredningen tar lite längre tid men i gengäld så är det väldigt, väldigt snabbt och lätt hanterat när jag väl ska använda tomaterna sen. Och framför allt när mina familjemedlemmar ska använda tomaterna. Nu låtsas jag som ingenting här fastän det börjar spöregna. Så att vattenbadskonservera passar perfekt nu när jag har lite större barn som inte kräver lika mycket tid och passning. Då kan jag hålla på och pula med det. Sen gör jag en annan sak med tomater som jag själv tycker är väldigt, väldigt gott. Som inte är lika användbart och som inte är lika uppskattat av alla i familjen. Men som för mig innebär en jättefin guldkant på tillvaron. Jag fullkomligt älskar mina torkade tomater. Och det är ju en väldigt dålig dag att visa torkade tomater på eftersom det blev plötsligt väldigt blött. Men torkade tomater, det gör jag i min torkapparat. Så att jag har en sån här mattork. En lite mer avancerad variant än de vanliga som kallas för svamptork och bärtork. Så jag har en rejäl apparat med 9 stycken torkollor som det heter. Och luft som cirkulerar. Jag kan ställa temperaturen, kan ställa tiden. Alltså det är en skitbra apparat. Och då brukar jag fylla upp antingen med såna här mindre tomater som jag delar i halvor eller i kvartar. Och lägger på det här nätet som kallas för en torkolla i maskinen. Och sen sätter jag temperaturen till 50 grader. Det motsvarar ungefär 122 grader Fahrenheit. För det här är de temperaturerna på just den här maskinen. Man kan också ta större tomater som man delar i skivor till exempel och lägger ut. Och sen torkar jag det. Det tar ganska lång tid att torka tomater tills jag har fått en konsistens som jag tycker är bra. Jag vill att de ska vara lite sega, inte knastertorra. Man kan torka dem knastertorra och göra ett pulver och såna här grejer också. Men jag brukar tycka att det är gott när de är lite sega. Och när de är torkade sen så kan man förvara dem i glasburkar. Och de håller sig jättelänge. Jag ska se om jag kan pilla upp någon här. Det är lite skydd av mina kläder om ni kommer närmare. Är ni med? Så här ser de ut. De har ju inte alls samma flådiga färg som de man köper i matbutiken. Men det här är äkta vara. Så det här är en tomat från förra året. En sån här liten körsbärstomat. En halva. Och den är inte knastertorr utan den är lite så här seg. Och den är jättegod. Mycket tomatsmak. Och har en sån här lite sötman. Men också det lite syrliga. Så himla gott. Varje år i sociala medier när tomatskörden är igång så ser jag dessvärre folk, nybörjare ofta, som har tänkt att soltorka tomater. Och jag har också gjort det. Och jag vill starkt avråda alla tomatodlare från att soltorka sina tomater. Det passar att göra i klimat som är lite annorlunda än vårt. Symboliskt bra att prata om det idag. När man soltorkar tomater så behöver man ha en konstant värme.
Och det behöver vara torrt. I vårt klimat, nu när tomaterna mognar, så må det vara en jättevarm och fin dag med mycket sol när man skördar och bereder sina tomater och lägger dem utomhus eller på en veranda eller något liknande inomhus för att just torka liksom i rumstemperatur eller utomhustemperatur. Men det som händer nu, det är att det blir mycket svalare på nätterna. Och när temperaturen diffar så blir det också fuktigare sen på nätterna. Och det gör att det tar väldigt lång tid för tomaterna att torka. Och med största sannolikhet så hinner tomaterna ruttna eller förstöras på andra sätt. Inte minst så kommer ju många insekter och bakterier till de här snittytorna. Och tomaterna blir jätteäckliga och helt obrukbara. Så att undvik gärna det och satsa på att köpa en maskin där du kan torka tomaterna istället. Hur använder jag de här torkade tomaterna? Jag tycker det är jättegott att använda när jag gör gratinerade smörgåsar till exempel. Eller att hacka i en god sås som lite smaksättning. Eller att ge som en liten twist om man gör en tomatsoppa eller någonting annat. Att man vill ha lite av den andra smaken som de torkade tomaterna ger. Plus att de är väldigt, väldigt goda att bara äta som ett litet snacks. Och ett lyxtips, det är ju att lägga sina tomater i ett gäng timmar i lite god olivolja eller rapsolja. Och sen mixa så att man får som en pesto liksom på torkade tomater. Det är asgott. Så det är 3 stycken sätt att förvara eller lagra snarare tomater på. Och sen har vi det mest uppenbara som jag inte har nämnt som kan bli ett bonustips. Och det är att det går att förvara en del tomater i rumstemperatur. Och de tomatsorterna kallas för pianolotomater. De har ett kraftigare, tjockare liksom skal, ett yttre skal. Som gör att de kan ligga i rumstemperatur i många månader. Det går inte med de vanliga tomaterna utan det här är speciella tomatsorter som används. Och jag har inte de tomatsorterna hemma i år. Man kan eftermogna sina tomater, att man plockar dem gröna och sen låter dem mogna i rumstemperatur i både mörker och i ljus beroende på. I mörker tar det längre tid för dem att eftermogna och det gör ju också då att man kan se det som en viss typ av liksom lagringstid så. Men det är ju ingen typ av konservering eller att man bevarar dem för så väldigt, väldigt lång tid. Tomater, mycket, mycket odlingsvärt, gott användbart. Så odla mycket tomater, ta hand om skörden. Njut av de färska i första hand såklart. Men om du får mycket tomater över som du vill lagra på något sätt så har du alltså möjlighet att frysa, att konservera dem på olika sätt. Och jag konserverar alltså nu med det som kallas för vattenbadskonservering i en burk och konserverar då som sås eller som liksom hackade tomater som har kokats så. Och sen torkar jag en hel del också. Det är 3 sätt att lagra tomater. Hoppas att du har nytta av att veta lite mer om detta. Nu ska jag ta en snabb runda till övriga delar och skörda resten av tomaterna. Så ska jag gå in och ta hand om dem sen. Och det glömde jag säga en liten sak också. Att vi är ju en stor familj och vi gör av med jättemycket tomater ju. Och när jag gör de här såserna som jag antingen fryser in eller konserverar då i de här burkarna. Så brukar jag faktiskt dryga ut min skörd med squash. Så att jag fyller upp nästan en hel kastrull med tomater. Och sen langar jag i jättemycket squash i resten. Och jag gör samma teknik där om jag bakar alltihop i ugnen också i det som kallas för skillnadens snålröra. Som vi kan länka till här i inlägget också. Som alltså är en ugnsbakad variant av sås. Och där plöjer jag ner massor av squash. Så jag ska ta en squash på vägen och så fortsätta skörden i regnvädret. Och sen njuta av en dag i köket. Tack för att ni har följt med mig i trädgården idag. Glöm inte att kika efter nyheter, nya inlägg och tips på www.sarabackmo.se där jag bloggar från min trädgård. Må gott allihopa! Hej då!
ett litet bonustips så här på slutet. Jag fick frågan om lågväxande tomater som ger större tomater och inte bara såna här små körsbärstomater. Det här är en sort som jag odlar första året i år som har gett jättefin skörd. Den heter Maja och ger helt enkelt en större tomat. Fortfarande på en väldigt låg buske. Tips!